Jag heter Matilda och det här är Emily. Vi har fått i uppdrag av Skärgårdshavets biosfärområde att ta reda på mera om olika yrken i skärgården. Skärgårdshavet är ett område med många öar och ett rikt djur- och växtliv. Sedan 1994 är det ett biosfärområde utsett av UNESCO för att värna om naturen och kulturen samt uppmuntra till hållbar utveckling. Målet är att människor och natur ska leva i balans, både nu och i framtiden. Invånare, företag, forskare och myndigheter samarbetar för att hitta bra lösningar för livet i skärgården. Vi kan alla bidra till en hållbar framtid. I dagens avsnitt träffar vi marinbiologen Kristoffer och yrkesdykaren Heikki. Hallå från bilen! Idag så är vi på väg... Ja, vart är vi på väg, Matilda? Idag är vi på väg till Korpoström för att träffa en marinbiolog. Vi ska möta upp en som heter Kristoffer och han forskar inom marinbiologi. Följ med! Ja, så nu har vi kommit fram till Korpoström och här inne i det här labbet jobbar Kristoffer. Vi ska träffa på honom nu. Hej! Ja, hej! Hur är läget? Välkomna till Korpoström. Ja, men tack så mycket. Vill du presentera dig för kameran? Vad heter du? Jag heter Kristoffer Boström. Jag jobbar som biträdande professor i marinbiologi och ansvarar för marinforskning här i Skärgårdscentrum. Ska vi se oss omkring? Ja, Ska vi se absolut. Stig hur det på. ser ut här i labbet? Det här är vad vi kallar för ett torrlaboratorium. Det här är ett väldigt standardlaboratorium. Så i det här rummet tar ni in alla djur och tittar på dem? Absolut, artbestämmer och väger dem och mäter dem för att vi ska förstå vilket djur vi jobbar med. Okay. Så artmångfald är ju liksom ett väldigt centralt tema. Vi måste veta vad vi har ute i naturen för att förstå hur den förändras. Och sen när du har gjort det, för här är ju inte bara där du jobbar. Visst. Där vi gör ju en hel del analyser sen med statistik och matematik för att titta på skillnader i våra experiment och jämföra livsmiljöer med varandra. Och då sitter man vid datorn och skriver. Okay. Här är det lite intressant, vi håller på att skriva under vatten till exempel också. Så då använder vi vattenfast papper och så har vi ett experiment ute på havsbottnen som tittar på en viss sak vi är intresserade av. Naturen är ju väldigt komplicerad, så man brukar titta på små delar av ett ekosystem. Hur fungerar den här arten om vi ökar näringsämnen till exempel? Och då gör vi ofta experiment. Vi dyker, placerar ut olika experimentenheter på havsbottnen, följer med dem över tid och så kan vi testa vad vi kallar för en forskningshypotes. Vi tror att det är på ett visst sätt och så kan du manipulera naturen och säga att stämde det, hade vi rätt eller hade vi fel? Det ska vara nyfikenheten som driver en forskare till att titta på någonting som du är intresserad av, hur tångens smådjur äter varandra eller vem äter vem i en ålgräsäng, så det kan du studera, men du kan också jobba med någonting väldigt samhällsnyttigt, alltså sånt som har hög tillämpbarhet, till exempel övergödning är ett stort problem. Vad kan vi göra för att lösa övergödningen? Man ser ju ganska tydligt vad Östersjön lider av på det här stället. Ja. Överväxt tång, där är ölburkar, där ligger plastföroreningar. Men samtidigt försöker vi ju med all vår verksamhet inspirera att alltid lyfta fram det här fina med skärgårdshavet. För att om vi bara tutar ut nyheter att det ser ut så här, så ger folk väldigt snabbt upp. Så det är viktigt att inge optimism och säga liksom att det här är det som vi ska kämpa för. Det här är liksom därför du ska bli marinbiolog. Att vi ska bli av med det här och återställa det som det kanske har varit. Okej, så nu ska vi med Kristoffer ta med oss hoven här och se om vi kan fånga lite grejer från havet. Kanske lite tång, kanske någon räka. Och så ska vi ta med oss det tillbaka till labbet. Vad är det för skillnad på att forska inom marinbiologi och att vara marinbiolog, eller är det samma sak? När du är marinbiolog så kan du jobba med forskning på ett universitet, men du har ju också en väldigt bred kompetens att jobba på vilket annat ställe som helst. Du kan jobba som lärare, du kan jobba som konsult, du kan jobba på Finlands miljöcentral, du kan jobba på Naturresursinstitutet, du kan jobba som naturguide
forskare är egentligen bara det gängen som håller på forskningsinstitut och universitet, men att annars jobbar ju marinbiologerna när de är klara med väldigt bred palett av uppgifter. Då fick vi räkor och en lastbil. Det ser ju fint ut. Ser du vilken fin räka du fick faktiskt? Amen. Nu ska vi ta. Du är bättre än jag på det här. Nu har vi kommit tillbaka in till labbet och ska se vilka djur som vi har fått tag på. Kolla på det här. Här är nu ett exempel på hur en insektlarv bygger ett helt fantastiskt hus av de växtdelar som finns på havsbottnen. Det kommer fram en insektlarv ur den där som är riktigt hemska rovdjur egentligen. Nu har du din räka. Det är vår största räka vi har i norra Östersjön. Det där. Det finns två arter, den där heter palemon. Vad är det för personlighetsdrag som är bra att ha hos en marinbiolog? Nyfiken förstås. Ja. Nyfiken på havsmiljön. Du ska ha en ganska systematisk läggning för studier på akademisk nivå. Du ska kunna skriva, uttrycka dig på svenska. Ska du forska så ska du uttrycka dig på engelska. Du ska också kunna en del matematik och en del kemi. Det är mycket analyserande av siffror, så det är den där andra sidan av det här skojiga med att vara ute och dyka. Så du ska också kunna sitta vecka ut, vecka in och vända och vrida på ditt sifferdata så att säga. Sätter det här tillbaka och så slänger vi hinken i sjön. Och så är alla glada efter sitt lilla äventyr i labbet. Från forskningslabbet i Korpuström åker vi vidare till Dalsbruk på Kimitoön, där vi idag ska få följa med yrkesdykaren Heikki ner under ytan. Hei, olen Heikki ja olen tehnyt työsukelluksia yli 20 vuotta. No, mä olen touhunut vedessä koko ikäni, kaiken näköistä snorklannut ja sukeltanut, ja sitten se vähän lähti niin, että kaveri kysyi, että hän teki ennen näitä hommia, että jos mä voin käydä tarkastamassa joku poiju jossain, ja mä kävin sitten touhuumassa sen ja sitten hän lopetti ne hommat ja mä jatkon sitten siitä, mihin hän lopetti, ja joitain vuosia sitten niin mä kävin sitten opiskelemassa sen työsukeltajakoulun. Tarviiko olla tämä koulutus, jotta tehdä näitä töitä vai? Joo, pitää ensinnäkin olla sukeltajalisenssi, joo, ja sitten voi ihan työkseen tehdä, niin pitää olla käytynä se sukeltajatutkinto, työsukeltajan puoli. Kävin sen Lohjalla aluksi ja aikuisopisto. Ja kuinka pitkä koulutus tämä on? No, se mun työosio kesti 3,5 kuukautta. Ja sitten se koko sukeltajatutkinto, niin se olisi kestänyt 9 kuukautta. Mitäs vehkeitä sulla on tässä? Joo, eli tässä on kuivapuku. Se on kovassa käytössä ja on paljon paikattu ja remontoitu. Mikä on kuivapuvun ja märkäpuvun ero? Kuivapuku on kuiva, kunnes se vuotaa. Märkäpuku niin pääsee vesi aina ihoa vasten. Kroppa lämmittää sen pienen vesimassa, mikä sinne tulee väliin. Se tuntuu aluksi hyvinkin kylmältä ja epämiellyttävältä. Kylmillä vesillä niin ei missään nimessä ole suositeltavaa sukeltaa märkäpuvulla, että se on niin kylmä. Sukellaanko sä niinku kesäisin myös kuivapuvulla? Joo. Täällä on niin kylmät vedet. No, tää kylmät vedet, joo. Mulla on sit, voi olla pelkästään sortsit ja teepaita alla. Ja painovyö. Ilman tätä niin ei pääse alas pohjaa. Ja räpylät totta kai auttaa liikkumisessa vedessä. Ja tässä on sukeltajapuhelin ja henkiliina. Eli tää tulee sukeltajan kiinni. Mä pystyn kommunikoimaan pintaa ja sit samalla toimii henkiliinana. Eli jos jotain tapahtuu, niin saadaan sukeltaja pois vedestä sitten tästä vetämällä. Ja sitten on sukellustietokone. Siitä näkee syvyydet ja paljonko kaasua jäljellä ja sukellusajan ja kaikki se tärkeä olennainen sukeltajalle, ettei tule sukeltajan tautia. Ja sitten on lamppu ja oma tekemä kahva ja sitten siinä on kamera, GoPro-kamera. Pystyy sitten kuvaamaan ja taltioimaan asioita.
Ja sitten noi. Ne on varmaan tärkein Joo, osa. Tää on tärkeä osa. Eli tässä mulla on maski. Tähän tulee toi puhelin kautta henkiliinakaapeli kiinni. Sitten on tämmöiset tuplapullot, painavat tuplapullot. Ja Kauan noilla pystyisi sukeltaa? se on sellainen kysymys, mihin ei voi suoranaisesti vastata. Että siihen riippuu syvyys ja siihen riippuu mitä tekee. Että mitä raskaampaa työtä tekee, niin se enemmän kuluttaa ilmaa totta kai. Eli tuosta punaisesta letkusta menee... Sitten tulee ilmaa tänne puvun sisälle. Okei. Päästä ilmaa pois. Joo. Eli puvunkin sisälle tulee ilmaa, ei vaan tuohon maskiin. Joo, juuri. Joo. Se on A-lippu eli sukeltajan veressä lippu, eli se tarkoittaa sitä, että silloin muut veneilijät pitäisi kiertää kauempaa ja pitäisi tietää, että sinne lähelle ei voi mennä. Mitä töitä sä teet veden alla yleensä? No, laituri- ja poijuketjujen tarkastuksia ja korjauksia on niin kuin varmasti se suurin homma, ja sitten on veneiden pohja ja pohjien pesuja ja tavaroiden etsimistä, mitä ihmiset on tiputtanut vahingossa veteen. Niin... Ja teetkö mitään niin kuin talvisin? No mieluummin ei, mutta joo, teen mä silloinkin. Talvisukeltaminen on vaan hyvin inhottavaa jään alla, että niin se ei ole mitenkään mielekästä touhua. Mutta moottorikelkkoja on tullut haettu talvisin pohjasta ja pelastettu niitä. Mitä sä tänään tuut tekemään täällä? Eli tänään meillä on tarkoitus tästä rautaveneestä niin sitoa potkuri kiinni. Okay. Yleensä otetaan solmut auki sieltä, mitä naruja sinne mennyt. Nyt me laitetaan ne narut kiinni sinne ja estetään potkurin liike. Eli tämä vene lähtee telakalle, se hinataan sinne ja ne asiakas ei halua, että potkuri pyörii. Mä tarkastan sitten samalla sen jälkeen, että onko siellä paljon näkkiä ja on se muuten hyvä viedä sinne telakalle. Ja kuinka kauan tämmönen työ kestää? No ei tässä mene kuin ehkä se 20 minuuttia vedessäoloaika. Missään nimessä ei niinku pelkästään hupisukeltaja ei saa tehdä, eikä se ole turvallistakaan tehdä. Ei. Täytyy olla niinku oikeanlaiset laitteet ja tietämys mitä tekee ja opiskellut niitä asioita. Ja koulussa niin käytiin aika paljon ja hyvin niitä asioita läpi. Millaiset henkilöt sopii tämmöiseen työhön? Jaa, se oli hyvä kysymys. Rauhallisuus. Sitten totta kai ei saa pelätä vettä eikä syvyyttä. Kyllä se, jokainen tietää itse kokeillut sukeltamista jossain, että olisiko semmoisesta tai semmoisen mahdollisuutta tehdä. Mut sä oot viihtynyt? Mä olen viihtynyt ja mä tykkään olla veden alla. Se on kyllä se on ollut mulle ihan niin kuin oikea homma. Okei. Okay.